Jag tycker det är roligt att det händer något för sådana som har funktionsnedsättning. Och att jag rätt i Sundsvall att de har hållit på så här länge. Det var ju kul att man inte visste att det fanns från början. Men kul att det har kommit till Umeå också. Och att vi två från Umeå i final första året som vi är med. Och så att man får lära känna andra inom intresset med musik och så där. Och så att man har fansen med sig. Det tycker jag är... Så kan jag beskriva det bara. Mm.